Jag heter Alina och jag jobbar i Täby kommun på Ung Fritid i Täby. Och jag jobbar med att arrangera live, bland annat ett barnlive. Och i år och även förra året så arrangerar vi även ett tonårs ungdomslive. Vårt barnlive är Hellgrens hemligheter. Det är åldrarna 11-14. Det är ett nybörjarvänligt äventyrslive med skatter och uppdrag. Hur många ville gå på dem när man var liten? Hur många känner ett barn som vill lajva? Hur många känner barn i Stockholmstrakten som vill lajva? Bra. Skicka dem till mig. Jag arrangerar även, i slutet av dessa live så, nej, i mitten av dessa live, på dagen, innan du vet klockan 13. Ungarna vill inte alltid lajva innan klockan 13. Ni vet hur barn är? Ja, de vill dricka cola och ligga i solen eller gå och bada. Men det går att få dem att göra pedagogiska workshops. Så det går att lära dem att lajva innan klockan 13. Så, de får lära sig att lajva innan klockan 13. Och gå och bada. Jag arrangerar även vänner och fränder. Det här är nummer 2. Det här är belägringen. De tog lite fel beslut förra året. Numera bor soldaterna som kom sista dagen. De bor nu i byn. Vi får se hur den lilla harmoniska byn som säger sig vara kungatrogna klarar av det här. För de står anklagade för att inte vara kungatrogna. De önskade sig misär. Jag tänkte att de skulle få det. Så har ni några tonåringar eller folk som är sådär 20 plus? Skicka dem till mig. Jag står där borta. Vi ses sen.